Svea är en nationell forskarskola för forskning om åldrande och hälsa. Verksamheten etablerades 2014 med hjälp av bidrag från Vetenskapsrådet och koordineras av Lunds universitet. Jag heter Afsane Tai och jag är doktorand vid Lunds universitet och jag tillhör forskargruppen Aktivt och hälsosamt åldrande. Jag blev antagen förra året och Svea har gett mig möjlighet att vara aktiv inom olika områden. Till exempel delta i konferenser, delta i kurser som erbjuds av Svea. Och jag har skapat nätverk med studenter och även andra professioner i nationellt och internationellt nivå. I min forskning så kommer vara flera olika perspektiv, arbetsterapi, gerontologi och även sociologi. Och den här kunskapen ger mig möjlighet att kunna tänka och arbeta på ett tvärvetenskapligt sätt. Jag är ganska själv ny som medlem, men jag har varit på en konferens som Svea arrangerade. Och där var det många doktorander och postdoktorer som hjälpte till. Och jag tycker att det var väldigt utvecklande att vara med och ha den här rollen. Och det är väldigt viktigt tycker jag, den här relationen mellan studenter och Svea. Att man har den här ge och ta relationen och bidrar på något sätt till forskarskolan.